Det var en gång en flicka som inte kunde sova. Jag kommer att bli arg på mig. Men varför säger du inte åt dem? Det var en cage. Ah! Jag kan inte andas i den här. Det var en gång. Det var en gång. Politikerna blev helt stumma. Nej, jag flyttar mig inte. Det var en gång. Frihet, jämlikhet och moderskap. Ibland behöver världen en rebell.